Hallå mina vänner, så att det är fett bra med er. Ja, med mig är det sjukt bra och idag är vi här då. Det är Forza Horizon 5 och vi börjar rakt. Okej, okay. Jesus Christ, bilen lugn nu. Det är Forza Horizon 5, jag är fett taggad på tillbaks. Vi har mycket vi ska göra då. Jag tänker vi ska fortsätta köta vidare storyn. Som ni vet så håller vi på att försöka så här, klara av storyn. Och förra avsnittet så körde vi längsta rally-racet. Och nu är det street race racet var. Det var längsta street race racet. Och i förra street race racet. Visst är det som man säger? Spelets längsta street race. Så säger man. Jag vet inte, jag fick en stroke där eller någonting. Alltså. Det var spelets längsta street race som vi körde. Och förra avsnittet så startade vi upp vår typ av rallykarriär. Så jag tänker vi ska köta vidare idag. Och jag vet att vi har typ 25 stycken. Alltså jag vet inte. Jag vet inte vart de kommer ifrån, men jag var inne på Forza i förr igår tror jag. Och så här, jag hade många så här wheelspins som helst öppna och jag tänker vi ska börja med... Nej, vad ren vår bil blev. Jag tänker vi ska börja med att öppna dem. Jag har fått massa så här typ wheelspins och grejer. Vi har lite news, daily payouts. Här, vi har 4 stycken super wheelspins. Det är så här, jag klagar inte. Jag vet inte vart de kommer... Såg de sestan där? Jag bara vet inte vart de kommer ifrån. Kom igen. Åh, ej! Okej, 35 000... Vänta, jag ska flytta min facecamera. Sådär, okej så. 35 000 plus en Mercedes-Benz Truck FE Destruction Skills Boost. Den ser typ nice ut. Jag vet inte. Den är inte... Okej, vi kanske kan testa den. Det är en special Forza... Åh, nej. Åh, ej! Ja! Ej, är det sant? Dreamhack! Nej, den här var... Åh, ja, vad glad jag blir. Den här var sjuk i Forza 4. Det här var nog en av de bilarna vi använde till typ... Alltså, det var en av våra topp 5 bilar vi körde mest. För att den var så bra. Ej, ja, vad glad jag blir. De är säkert svindyr också, Remaken. Den måste vi... Okej. Okay. Vilka sjuka Weespins vi får då. Sista nu då, sista. Kom igen. Så glad för Remaken. Kom igen. Okej, okay. Vi fick rätt så... Skräp, skulle jag kalla det. Men, alltså så här, man bryr sig inte det minsta om det efter fått Remaken. 4 stycken nya bilar till Car Collection också. Okej, två stycken av de här feta. Mersha-trucken och Remaken, 2 riktigt bra. 2015 Tankpool Racing Truck Force Edition, jag vet inte vad det är. Ja, ah, vad nice. Okej, vad kostar Remaken? Den kostar 2 mil om man köper den. Eller här. Och ej, vi klarade Remak i Car Collection. Och vi får en wheelspin. Är nu vi får en till Remak som vi kan sälja där. Det hade varit något. Kan vi köra wheelspinen då? Okej, så köper man och fixar en Remak, finns bara en av dem i spelet, så får man wheelspin. Och sen så kan man få en Sylvia K. Okej, tack så mycket, tack så mycket. Får en till Car Collection. Vi bara samlar bilar här alltså. Det är magiskt. All right, vi måste gå och... vi måste... Tja, bro. Ej, det här är nice. Är det dags för det? Jag gillar att jag börjar på 3:an. Kan vi... alltså, det är greppet på den här bilen. Oj, ej, han har ju drift-tunat sin Supra. Hallå, jag önskar att det fanns. Jag vet inte hur det funkar, men det finns ju såna här klubbar i Forza man kan ha. Typ så här, man kan skapa en klubb. Jag vet att vi gjorde det i Forza Horizon 2. Alltså, där, ni fattar, det här liksom 2014. Alltså, vi var typ så här 3000 pers på kanalen då. 3-4000 pers på kanalen. Men då hade vi i alla fall en klubb med så här några hundra som var med. Det hade varit fett kul att göra en ny i femman. Men jag vet inte vad för fördelar det är med det. Jag ska googla upp det lite, eller få någon av er som har koll på det. Men så här, drömmen hade ju varit typ att så här, istället för att det där är någon random snubbe med någon fet Supra. Alltså så här, fattar ifall det hade varit typ så här klubbmedlemmar. Eller fattar ni? Man går in online så typ kommer man in i så här lobbys med klubbmedlemmar. Det hade varit så nice. Alltså det hade varit så nice. Det hade verkligen... Jag vet inte, tv-spel i framtiden, ni vet. Det kommer vara så mycket sjukare. För så här, nu för tiden, ifall man... Om typ kollar GTA. Så här, du har en crew limit i GTA på 1000 pers. Ja, det är så här, det är... Varför liksom? Varför är det 1000 pers som är... Åh, den har kommit alltså. På Jimmy. Den är collect car, the barn find. Åh, den ser sjuk ut! Okej. Vi måste... Jag är ledsen, vi måste testa den här. 4-wheel drive, GMC Jimmy. Det här är för er som inte vet, det är en av de roligaste bilarna spelar till den. Ni som vet storyn med dem, ni vet storyn alltså. Vi måste... It should have been on the track at Le Mans, not in the middle of the Mexican jungle. Ej, vad nice alltså. Ej, vad nice. Det som vi säger i alla fall innan med tv-spel. Att jag tror i framtiden så kommer det vara så. Typ när man så här kör Crew 5 eller när man kör liksom Forza Horizon 7. När du går in i en match, då kommer du joina liksom folk som du känner. Du kommer inte bara vara liksom så här random människor som står och tutar och krockar in i det.
Utan så om du har en klubb och är med den, då är det så här, då är det dina typ så här Facebook-vänner eller Instagram-vänner eller jag vet inte, någon metaverse-vänner som du kommer liksom hooka upp med och linka med. Vilket är, ja, jag ser fram emot det. Det är spikat att det kommer bli så. Och bara så här, just att det blir mer socialt istället för, ni fattar som det nu. Det ska bli lite spännande. Okej, okay, remaken. Oj, vilka feta däck. Ser ni att den så här fälgar som är så här aerodynamic. Ser ni, ej vad nice, vad fula de är, men det är bra känsla. Jag vet att vissa så här Tesla har såna här skitbilliga såna här liknande fälgar också. Men jag vet inte, kan man inte typ ta bort plasten på dem och så är det under? Wow, vilken jättemotor där bak. Det är helt sjukt. Det här är helt sjukt. Okej, så att vi en elbil att jobba med. Låt oss kolla under huven. Vi borde ha en liten frunk, eller hur? Vi kan inte ens kolla under huven. Okej, jag antar att vi har en frunk. Jag vet inte, batteriet sitter här i mitten någonstans. Gud, vilken bil. Det här är ju hypercar liksom. Det är vilka var som köpte Rimac? Var det... Det var något företag, vilket var ett stort bilföretag som köpte upp Rimac alltså. Så att vi kommer ju få se mer dem i framtiden. Jag tror det var något, så här, något amerikanskt företag va? Eller hur? Okej, okay, låt oss... Ja, okej. Okay. Här har ni V12an. Här är fullt ute. Varvar 7000 RPM här. Hela huset skakar. Det där är så tråkigt alltså. Det är så tråkigt. Jag är helt med på hela elbilsgrejen och allt det där i framtiden och elbils hypercars. Men alltså det är ju tråkigt. Alltså det är, när vi körde Ferrarin på Forza eventet liksom, det var så här, alltså det pirrade i kroppen när man gasade och man tryckte på så här startknappen och allt började skaka liksom. Och det var så här, det var en V8. Fatta en liksom V12 Aventador typ, hur man mår ju bra i livet av en sån liksom. Det fanns noll mods den här, det var samma mod som på Forza Horizon 4, vilket är fett tråkigt. Max speed heter den här. Jag vill nog inte ha max speed, jag vill nog ha liksom så här drag speed, drag. Jag vill ha best drag plus grip. Det är mer grip vi vill ha alltså. Jag vet inte, så här topp 520 km/h glitch. Okej, det låter spännande. Men det, okej, den är MK3 slick Rimac grip. Det är nog Rimac grip vi vill åt i framtiden. Men Rimac Race, ja, det där låter också bra. Men ska vi testa här? Insane 500 km/h. Det låter bra. Alltså jag kan inte ljuga, det låter riktigt bra. Okej, okay, vi har en 40 000. Vilken billig bil alltså, wow. Låt oss se, alltså, okej, okay, vi fick en vinge på. Men den är snygg den här bilen. Okej, okay, den är helt igen. Wow. Oj, den är snabb alltså. Jag vet inte, det är Rimac Concept 2. Så att den här, det som är grejen med den här, att den har två växlar. Har den fortfarande två växlar? Wow. Oj, ser ni hur den skottar? Kolla på hur baken trycks ner. Okej, okay, ja, det syntes mer innan. Gud, vad guppig den är. Kolla på den, är jättemjuk suspension. Det är jättekonstig fjädring. Den är så snabb. Kolla härifrån. Nu ligger vi noll. Alltså, den är ändå greppig. Jag har kontroll på bilen. Jag har ingen grepp. Ni ser att vi slirar bara, men... Man är ändå lagom med grepp. Eller lagom med kontroll i alla fall. Okej, låt oss testa. Kör en launch control. Eller? Jag vet inte, det verkar som man launchar något annorlunda med elbilar. Vi hade samma problem med Porschen. Vi fick inte heller till... Man får inte riktigt till en launch control. Alltså, jag kollar på varvmätaren och lyssna. So weird. Jag vet inte, jag lyckas inte få till launch control med elbilar. För någon som vet vad det är, någon annan grej. Eller ifall det bara... Ser att jag fick grepp där? Wow, okej. Okay. Vi börjar närma oss 270. 300 här, hör ni hur det låter, det bara susar, det enda man hör. Oj, låter som vi håller på fri. Oh my god! Oj, vi närmar oss 400. Det stod att den här kan nå 5. Oh my god, 400! Va? Ej! Kommer vi köra 450? Kommer vi slå hastighetsrekord idag eller? Nej, vad sjukt! 460? Kom igen, fortsätta! Kom igen brorsan, ställa. 61. Den börjar kännas lite seg va? 465? Jag tror inte 500 på den här, alltså, tror jag inte. Nej, 465. Vi har... Det är fullt ute, alltså det finns inget mer att göra här. Okej, 465 kommer vi upp i. Det där är bra siffror, den är snabb den här. Och det sjuka, såg ni när vi jobbade från 400, hur den bara så här tuggade igenom så här 41, 42, 43, 45. Alltså kolla om sakten är här. Kolla nu när vi gasar på. Ser ni hur snabbt den här mätaren rör sig? Kolla där! Och det ser ut som den rör sig 100. Så här med 110, 120. Han bara nej, det där är inte 110, 120, det är 410 liksom. Det är orimligt. Okej, jag vill inte åka ner i Amazonas där då. Kan vi kolla? Jag vill kolla. Vad är det snabbaste vi kan få upp den här bilen i? För det här är någon speciell bil. Alltså det här är något helt annat.
Okej, vi har en ny tune på den nu. Den här ska nå 291 mph. Jag vet inte vad 291 mph är. Jag vet att 60 mph är 100 km i timmen. Vad är 291 mph? Är det 500? Är det 600? Jag har ingen aning. Alltså. Jag vet inte. Det finns ju inget värre än om någon bara, ah, men så här, i ditt recept på bullar, ta 2 cups of cocoa. Och jag bara, vad är en cup, brorsan? Säger amerikanerna och deras system. Oh my god, vad annorlunda den här låter. Okej, gud, kolla hastigheten. Kolla hastigheten, skojar du? Nej, den här kommer, den här... Eller? Vi börjar få se ut på varv. Kom igen. Nej, det verkar, den här toppen, den här är 1 km/h långsammare än förra. Ni ser, okej, den 465 kommer vi upp i. Det här är snabbast vi har kört. Men wow, alltså den tar slut snabbt. Det är så här, den... Det är det som är sjuka, den tar slut snabbt. Kolla. Kolla hur snabbt den tar slut. Här liksom från 0 till 100. Så här, bilen är ju slut efter. Den är bara, den står stilla. Det är som så här gamla typ så här open world GTA-spel. Typ så Saints Row back in the days. Då fanns det liksom så här ett läge på bilarna. Antingen så bromsade du eller så gasade du. Och när du gasade så kom du upp i så här toppfart med en gång. Och så låg du så här på varvstopp och bara körde. Alltså man låg så här på varvstopp. Det var skittråkigt. Man åkte runt hela kartan så liksom. Vissa tv-spel var inte bättre förr. Det var ju typ så här. Så här känns... Oj, kolla, nytt personligt bästa, men jag förstår det. Är det där 3 stjärnor också eller? Oj, ej, 470. Alltså, okej, vi är inte uppe i 500. Jag vet inte vad för bil som kan ta sig 500 som heter timmen. I Forza 4 fanns det en bil som kunde det. Det var den buggade Ferrari 599 GTO med Evo. Det var den enda bilen som jag vet som kunde ta till 500. Jeskon pallade inte det, Rimmacken pallade inte det. Men just det, för den var buggad. Den hade någon sån här glitch, den här bilen alltså. Så att det var ju spelets snabbaste bil utan tvekan liksom. Jag vet inte hur det funkar i 5:an. Rimmacken gör det bra. Alltså den tar sig till 470 på nolltid. Men ja, det här är en kul bil. Jag är glad att vi har den här alltså. Jag är jätteglad för den här. Vilken bra barnfight. Alltså wow. Det är lite barnfight, vilken bra wheelspin. Vi ska öppna vårt barnfight nu. Jag ska bara ta och jobba lite på vår skillsmätare här. Vi är 30x7 nu. Se om vi kan sladda lite rondell så vi får upp lite mer poäng här. Men efter det så ska jag hämta ut vår GMC Jimmy Barnfine. Och det är den som skulle vara helt sjuk i huvudet på... här, vi tar flytta hem och hit. Den som ska vara helt sjuk i huvudet och köra alltså. Så jag ser fett mycket fram emot det. Alltså, den är inte ful. Den är inte snygg. Den ser bara peddo ut alltså. Den ser bara peddo ut. Det är det enda problemet med den här bilen. Det är en riktig alltså... den är sjuk i huvudet där. Okej, vi får kolla ifall det lär ju finnas någon tune på den här bilen som heter så här typ fun tune eller extra fun wheelie skid heter den här. Vad mer har vi? Vi lär ju ha något sånt. Great offroad. Ja, men det är det här vi är ute efter. Great offroad, det är det vi ska ha alltså. Okej, låt oss se alltså. Vi kommer ju vara borta vid festivalen. Okej. New Horizon Adventure Chapter. Nej, brorsan, jag vill ut och... Okej. Jag vill ut och... Adventures to plan. You're not in the Hall of Fame yet, kid. Oh, wow, vi har inte alls mycket. Vi har 2 stycken, vi har 3 stycken saker kvar att låsa upp. Sen låser upp allt i spelet. Vi har köttat klart Horizon Street Scene-eventet. Vi behöver köra Rush. Ej, vad kul alltså. Okej, vi kör El Camino's upp då. Follow the footsteps. Okej, lås upp den. Jag tänkte någon fotogrej. Ska jag staka någon? Okej. Låt oss se. Ta den här offroad alltså. Jag är taggad. Okej, har vi... Wow! My god! Vi landade! Okej, tja! Okej, va? All right, nu jobbar... Men är det för att vi har sån sjuk mark? Kolla däcken! Kolla hur högt upp vi är... Okej, det här är spännande bil alltså. För vi har fått... Det är det som vi har fått... Jag har blivit utlovad, okej? Okay? Jag har blivit utlovad alltså. Att det här är en sjuk bil offroad. Att den är så här rolig. Vi tar den till Sand Dunes där borta. Vi svänger runt. Att den är rolig, men också så här typ bra. Att det är verkligen en så här bra offroad-bil. Den är väldigt mjuk än så länge. Jag är på väg till öknen borta. Men kolla, den är väldigt mjuk. Den är lättkörd. Den ligger ändå på 6:an liksom. Den kan ju växa ner några växlar. Men den är väldigt bekväm. Alltså fjädringen i den här. Den kan ju... Den är ju bra bit att studsa liksom innan det är något problem. Men det är en bra... Alltså än så länge så känns det bara som en bra offroad-bil. För er som inte vet, man får tag på den här från Barnfind. Jag tror vi hittade den i typ så här förra. Vi hittade den i driftavsnittet. Så att den var ju längst ner på kartan där man hittar den. Låt oss se, kan vi bara köra upp här eller? Va? Nej, alltså, kan vi? Jag vet inte för man skulle... Okej, okay. All right. Wow. Det där var ju typ asimponerande. Jag var inte alls beredd på det här då. Okej, låt oss se. Alltså, vi är framme vid Sand Dunesen nu. Har vi... Alltså jag vill ju att den ska studsa runt och vara helt whack. Men den känns typ för stadig för det.
Jag vet inte, det här känns som en så här bra byggd bil. Man vill ha någon lite mer... Ska vi ta någon lite mer weird tune? För det här är ju en bra tune ifall man vill bara ut och racea. Men vi vill ju... Vi vill ju göra dum skit liksom. Vi vill ju inte... Wheelie skid, jag vet inte vad det här är, men vi testar det här då. Det här var den första som kom upp på recent. 107 000, oh my god. Okej, den var A-klass innan, så det är ändå rätt balanserad klass den här i. Nu är det wheelie skid, vad händer nu då? Oj, vad är det här för motor? Okej, växlarna mår ju bra. Ja, det ska vi testa ifall det är wheelie. Kommer den göra det på mark eller på asfalt här? Oj. Oj, oh my god, kolla. Wow, oh wow, okej. Okej, vänta, backa. Kolla, det är som gelé. Kolla, hela bilen är som gelé. Okej, oj, jag kan typ inte svänga. Den är jättekonstig. Okej, kan vi... Launch-kontrollen här. Det är launch-kontroll nu alltså. Let's go. Hej. Hej, vilken bil, okej. Okay. All right. Jag vet inte varför, jag klagar inte. Det här är... Okej, den är lättkörd deluxe. Alltså ni... Vi har ju för att svänga var jag tvungen att göra sådär liksom. Okej, låt oss se. Oh my god! Oh my... Ej, vad? Vad flex! Fatta man körde såhär drag race eller någonting. Vi får göra... Odiffat brukar köra drag race och skit. Vi får dyka upp med sån här bil till det racet i så fall alltså. Alltså just när man har en sån här gammal farsabil och sen så kör man en sån där start liksom. Nej, vi måste. Ingen spoiler alltså. Jag ska snacka med dem sen. Vi får köra lite Forza tillsammans. Får vi köra lite sådana här starter eller något? Wow, nej, den här är ju sjuk. Åh, nej. Eller ja. Eller jag vet inte. Ja, den är sämst på att hoppa ner i växlar alltså. Den är sämst. När man, för jag brukar ju, alltså det är Forza. Man kan ju gå från sexan till reverse liksom. Men det är ju jättebra sätt ifall man vill försöka hålla bilen igång liksom. Den här mådde inte bra det. Den mådde... Åh, gud vad den här bilen mår alltså. Okej, den här då. Det här är Fun heter den här då. Den heter Fun. Jag hoppas att den skulle vara lätt att hoppa med. Lätt att bara så här, snurra runt med. Jag vet inte om det finns en bra ställen på kartan. Man kan bara så här. Det här är bra ställe, eller hur? Hur många växlar har vi? 6 stycken. Nej, 7, 8. Oh my god, ej, vi har 10 växlar. Okej, ja, vi får ju börja använda dem lite mer då. Gud vad skön den var att köra. Ej? Nej, jag gillar den här bilen. Det här är en bil som är värd. Okej, jag laddade en tune som heter Fun. Så att det finns både tune som är effektiva och så finns det de som är roliga och så finns det de som är bra på att göra wheelies. Det är en väldigt weird bil helt enkelt. Alltså den är mycket olika användningsområden och den som vi körde först, den som var där Great Offroad, alltså den var ju bra på riktigt. Den kan man ju typ vinna race med. Den här vet jag inte om man vinner race, men man har i alla fall nice i free mode. Nej, det där är skitkul, det är kul den studsar runt. Mer för att den har som skev... Alltså ser ni hur högt upp den är? Den är ju liksom 4 meter av marken liksom. Alltså det där är nice. Vänta, kan vi... Där fick jag till det. Det är sådana där jag snackar om. När man kör sådana här reverse... När man bara växlar ner i reverse och håller bilen igång. Så man inte tappar fart och tappar sånt liksom. Forza är ju grymt att göra det för man kör med manuell växellåda. Det är tips alltså. Ni som kör med kontroll. Försök byta över till manuell växellåda när ni kan. Alltså det tar inte så lång tid att lära sig. Och det är jättevärt det. Jag vet inte, alltså för ni sitter med... Se att ni kör med tangentbord. Ja, men jag brukar också köra manuell på tangentbord. Men det är lite knepigare. Jag tror man växlar på Q och E. På kontroll så växlar man på fyrkant och... Eller blå knapp och röd knapp. X och B alltså. Okej, nej, det här var bra bil. Den här är sjuk i huvudet. Oh, wow. Hey, wow. Hey, wow. Oh, vänta, va? Okej, vänta. Kan vi... Okej, va? Okej, först och främst. Varför håller vi på att välta när vi bara chillar runt och kör lite... Har ni sett såna här videos typ så här, på typ YouTube eller TikTok och skit? När det är så här Koenigsegg. När de försöker få sladd med bilen typ så här 110. De så här full gas 110 och så här drar de ratten fullt ratt och sen fullt vänster. Fullt höger, fullt vänster så här ratt på slag. Och den håller liksom. Den greppar. Oh my god. Oh my god. Oh nej. Oh no. Oh no. Och den greppar och tappar inte kontrollen. Den här bilen skulle aldrig alltså. Moose test med den här bilen hade ju inte gått. Det hade inte varit någon nöjdare. Oh my god. Okej, den är... den är tvek alltså. Den är tvek. Men jag gillar det. Jag gillar det. Så det gör jag. Alltså, jag har sånt fokus just nu. Jag körde racet innan precis. Jag råkade torska i slutet. Allt gick jättebra. Det var ingen fara. Satt och snackade med en polare på FaceTime. Sen fick jag se ett par boobs alltså. Jag körde av vägen. Jag hade ingen chans. Jag bara... Och sen så kollade jag upp och så körde jag av vägen till Panda 4 eller någonting.
Det livet är bra, men det var, jag vet inte. Det gick jag blinded by the lights liksom. Jag försöker vinna lite race här, försöker köra lite olika. Jag tänkte på det precis. Det hade varit asfett att vad heter det? Att köra. Kan vi förbi här? Det har varit asfett att köra med remaken. Jag hade jättegärna velat köra med remaken och försöka. Kom igen, det var typ här någonstans jag torskade. Jag måste försöka hålla kolla nu. Okej, inga avåkningar här alltså. Det är lite lättare när man inte sitter och snackar FaceTime att inte köra av vägen. Men jag vill kolla, det vore jättekul att köra remaken i race. Det vore skitkul, för nu kör jag över den här bilen. Den är bra i race, men jag tror remaken kan ju vara helt sjuk i huvudet. Åh nej. Är de långt bakom här? Jag är helt av vägen. Jag tror vi klarar oss. And across the line. Nice, okej. Okay. Vi klarar det. Nummer ett. Så att jag försöker så samla upp pengar då. Alltså jag försöker så tjäna så att vi kommer vidare i storyn. Jag fick 750 poäng innan vi klarade racet. Men eftersom jag inte vann det så missade du typ så 200-300 poäng. Så att jag tog och casha in dem nu. Jag vet inte om vi får någonting mer än de 750 eller vad det är. Eller 250 bonus. Låt oss kolla winner. Här, okej. Okay. Castillo del Maro. Vi klarade en pro så att vi fick 250 extra poäng. Very nice. Och en Weespin. För att vi levlade. Får vi... Okej, okay, gammal Porsche Turbo. Varför inte? Jag vet inte, alltså sådana där bilar kan vara fett dyra. Men den där såg inte så dyr ut. Jag vet inte, vissa av de här gamla Porsche är ju helt super, super pricey. New car collected. Okej, okay, 3 stycken nya bilar. Jimmy, vår Sport och Turbon. Perfekt. Har vi låst upp GMC nu eller? Jag vet inte, GMC, var tar vi det? Här uppe någonstans, kan vi hoppa till det? GMC. Vi har Vendura för 25 000, men köp den då. Okej, då har vi både GMC Jimmy och GMC Vendura. Redeem reward. 2000 XP. Okej, 2 stycken bilmärken avklarade idag alltså. Det där är... Okej. Nej, tack vad gulligt. Hallå, det var jättemånga som kommenterade förresten. Med Hall of Fame. Jag snackade om det förra gången. Bara så här, vad är Hall of Fame? Men det är efter vi har klarat spelet. Efter vi har klarat spelet så ska det tydligen finnas typ så några fler grejer man ska göra. Och sen efter det kommer in Hall of Fame. Och vi behöver göra det. Jag fattar inte vad Hall of Fame är riktigt. Men det är någonting vi behöver komma in i för att så här, låsa upp mer grejer i spelet typ. Så att jag ser fett mig fram emot det. Creative har letat en tune här då. Så tar vi leta någon som heter så här Grip. Jag vill ha någon med Grip alltså. Best Drag plus Grip. Perfekt. Download and install. Hur mycket pengar kostar det? Borde inte vara så dyrt med tanke på att vi redan har mycket av X-klass delar. 4000. Very nice. Ful. Ful vinge. Är den här, var den här så... jag vet inte. Var den här så... Jo. Oj, vad den greppar. Okej, den är snabb också. Kolla hur den ligger i kurvorna. Lite svår att svänga. Släpp. Jo, okej. Okay, man kan inte riktigt gasa och svänga samtidigt med det här. Man får liksom släppa... Okej, man får släppa gasen. Jag vet inte, så att jag inte kunde svänga någonting där med kurvan innan. Så man får inte... Man får släppa gasen, då det verkar... Oj, wow, hur lättare. Oj, 3 stjärnor. Oj, men det är klart vi gör det, för jag åker 400 meter i timmen. Okej, speed trap 3 stars. Very nice. Great success. Okej, det där. Totte har 388. Nej, vänta, backa bandet här. Okej. Totte har 388 på den fartkameran. Vi kan inte låta det vara så, alltså. Vi kan orimligt låta det vara så. Okej, 388 ska vi ta. Kom igen. Vi börjar närma oss. Kör nu. Fullt öst. Kom igen. Let's go. 400. 412, 416. Det här är magiskt alltså. Ditt personliga bästa. Vi tog Totte. Det är allt jag är ute efter. Ludde kommer säkert ha 520 km i timmen. Hotellgurka. 1 km i timmen snabbare oss. Är vi snabbast? Är Hotellgurka snabbast av Ludde? Körningsteg Jesko. 470. Alltså minst när jag sa att Ludde kommer säkert ha 520 km i timmen på det racet. Han hade ju 520 km i timmen på det racet. Såklart alltså. Eller på den fartkameran. Okej. Okay. Elbil offroad. Inte lika bra som GMC GB. Men det här var... Han flyger 240 liksom. Den var typ ändå bra. Jag vet inte hur den är. Alltså det är, eller bra är den inte. Den går framåt i alla fall. Den går sjukt bra framåt. Wow. Det är på väg till något race här. Vårt första race med bilen. Men my god. Nej, den är brutal offroad. Varför är... Alltså, kolla på den. Kom igen, landare. Okej. Okay. Den är jättekonstigt bra offroad. Jag vet inte varför. Oj, vänta. Är vi sten här framme? Och så kan vi bromsa ner typ 0 sekunder. Sjuk bil.
Rimacken, det här är en sån här by. Jag tror att vi ska lägga den här. Kan vi lägga den här som favorit eller? Nej, vänta. Change cars här. Jag har fått lägga den som add to favorites. Det här är en by vi kommer köra mer av alltså. Det här är en sån bil som vi kommer använda och köta med mycket. För det är verkligen en så här bra allround bil. Jag vet inte om den fortfarande är lika bra som i Forza Horizon 4. För i 4 var den verkligen grym. Men det är en bil som man absolut kommer få sjukt med användning. Åh nej, vad tråkigt. Ja, det där är ett tråkigt sätt att tappa vår skill combo chain på alltså. Ja, vi får 3000 XP och bräda som tröstpris i alla fall. Ja, vi kollar, vi har ju vår grepp tune nu. Så att det här är inte till för toppfart, den är till för grepp. Jag vill kolla för hastigheter vi kan få ur den här ändå. Okej, ettan i 200 kan vi köra ettan. Sen så efter det tar det slut. Nu jobbar jag på 300, kommer på vägen lite mer. 3, den är snabb alltså. Även fast vi har en grepptun på. Den här är ju körbar, den är inte bara raksträcker snabb. Den är jättesnabb även fast den är det. 440, vid 470 kom upp i med grepp eller med dragtun. Okej, 450 tar den här ut på. Så vi tappar 20 km i timmen och lite acceleration. Den är inte lika snabb som andra. Men vi byter ut allt det mot liksom en bil som är vettig att köra. Och som faktiskt går att köra. Det är en fair trade deal alltså. Det är absolut en fair trade offer. Lanura Sprint. Okej. Kan vi köra med vår Rimac? Jag vet inte vad för bilar vi kommer möta för vi kör med Rimacen. Det är lite risky. Vart tar vi den? Har vi bläddat förbi den? Den är favorite. Kan vi filter by favorite så här? Får inte vara dum med den här branschen här. Rimac Concept 2. Okej, låt oss se. Vi börjar bygga upp ett bra stall i Forsen då. Jag är glad för det, jag är väldigt glad för det. Och sen så kommer det bli sen också efter vi kör klart spelet. Så som sagt, jag kommer ju köra lite mer off-cam och sitta och grinda lite race och sånt. Så då kommer vi kunna tjäna ännu mer pengar. Och då kommer vi kunna börja köpa sjuka bilar. Vi skulle behöva kolla in vilka bilar man kan sälja efter 15 miljoner dock. I Forza Horizon 4 fanns det flera bilar som man kunde sälja för 15 mille. Eller ändrade de på det? Jag tror de ändrade på det va? Jag vet inte om det fortfarande... Alla bilar gick inte att sälja för 15 mille längre. Oh my god, vad gör jag? Vart är jag på väg? Åh nej. Hallå? Nej grabbar, vänta på mig! Okej, okay. Jag är snällt att vänta. Kan vi klämma oss BR? Okej, måste växa upp till 2an. Fabian, McLaren Senna rakt framför oss. Oh my god, jag kör in i allt och alla. Kan jag bara få... Kom igen. Okej, let's go. Vänsterkanten? Okej, höger här. Nähä, okej, han håller stumt. Snabb kille. Okej. Jag tänkte på det förresten. När vi ska köra sista och längsta, eller längsta racet i alla fall... För vi har ju, vi körde ju street race innan. Då körde vi så ultimata street race bilen. Jag tänkte vilken som kommer vara ultimata så här road racing bilen. Om vi ska köra. För vi kommer ett längsta racet. Som är The Goliath. Det tror jag den heter, eller hur? Det är den som är så här, det är liksom ultimata racet. Den tänker att vi kör så här ultimata Forza bilen för. Men när vi ska köra så här asfalt race, typ det vi gör nu. När vi kör längsta sådana här asfalt racet. Jag vet inte vilken bil vi ska. Jag funderar på ifall typ så här, det är Sesto Elementum. För den är så här ultimata... Den bästa bilen i spelet liksom. Känns som så här vettig bil att ha. Jag är inte säker. Och vi får komma på en bra bil att ha för sista racet i spelet också. Jag tänker lite 458. Jag tänker lite 458 alltså. Det känns som rätt Forza Horizon 5 bil ni vet. Jo, vi säger 458 vi ska ha för sista racet ja. Jo, det är det. Det är det alltså. Gud, jag märker dock en grej efter vi kör den här då. Efter man har kört Sesto Elementum. Den är inte... Alltså Sesto Elementum är så bra. Den är så... Den här, det är en bra bil, Rimacen, men jag vet inte, alltså Sesto Elementum är en ny nivå. Alltså den är bättre än allting på planeten och typ också bättre än Rimacen. Så att jag vet inte, även fast Rimacen, men den där accelerationen i Rimacen är ju sjuka. Alltså just elaccelerationen. Snälla Lambo. Tack. Alltså elaccelerationen i den här bilen är ju utanför allt annat liksom. Men den är lite svår att svänga. Nu kör jag in den här kurvan i typ 400 så att det kanske är därför. Kom igen. Man måste verkligen 90% för complete, kom igen. Jag måste typ hålla stumt här, men vi kan inte. Vad är det för bil framför oss? En Racer, eller? Snälla sväng. Kan vi... Nej, okej, jag vet inte ifall vi kommer kunna klara den här kurvan. Alltså. Det är en kurva här, för vi måste trycka fullt för att den ska ha chans att komma förbi. Men jag kan inte trycka fullt, för när jag trycker fullt den här bilen så kan jag inte svänga. Eller fattar ni vad jag menar? Det är verkligen så här antingen eller med den här bilen. Kom igen. Försöka trycka fullt nu. Åh, det där är så taskigt. Det där är så taskigt, men jag köper det. Alltså, jag köper det. Alltså, den där bilen går bara och svänger när man inte gasar. Det är så konstigt. Vi tog med första plats. Det där är magnifico. Finish first, 2 minuter, Lanura Sprint. Bra race. Lite fel bil. Den är...
Jag vet inte, långa raksträckor race den här sjukhuvudet på, men den är, jag vet inte ifall det är tunen eller ifall det är bilen, men den är inte, jag tror inte det är någonting fel på bilen. Jag tror problemet är att man är lite för van att köra Sesto-elementon. Alltså när man kör Seston och sen går till det här, man blir så här, vad är det här? Det är verkligen, jag tror det är mycket det. Win Lanura Sprint 250, thank you very much. Win a road racing event in an X-class car, thank you. Visit Guanajuato during the new year to see the beautiful lanterns. Ja, det är lite sån nyårsgrejer i spelet just nu. Jag vet inte ifall det är... Jag vet att de hade fyrkerier på nyår, alltså, vilket asfint. Jag såg Great Experience laddade upp en bild eller vet du, video på deras Instagram. De åkte runt med 458 och såg fyrkerier i spelet, vilket var asfint. Är det en bröd där framme eller? 3000. Thank you. Åh, level 62. Får vi Wii Spin eller? Låt oss se. Oh no. Jag ser ut på vatten. 200 000 spänn. Thank you very much. Okay, jag ser ut på vatten, så gå och fylla på den här då. Den har... Alltså jag har suttit och druckit den hela avsnittet. Det är så nice. För ni som har en boosterflaska, ni vet vad jag snackar om. Det är drömmen alltså. Mina vänner, världens tack för att ni kollar på dagens avsnitt. Jag har haft det fett kul. Tills nästa gång. Tack så jättemycket. Ta hand om er. Vi syns och hörs. Ni har det fett bra. Ciao.